Vi har kommit fram till filmblocket. Film blir det nu, eller som det heter på latin, filmo. Och det är ju en oerhört väsentlig del av godkänd kvalitetsunderhållning. Men jag kan ju inte stå här och redogöra för alla filmer som någonsin har gjorts. Det hoppas jag att ni förstår, tack på förhand, snälla goa människor. Nej, men det har gjorts så fruktansvärt mycket film genom åren. Över 1000. Och det blir tufft för mig att stå och gå igenom en och en. Det jag kan göra däremot är att uppehålla mig vid den bästa film som någonsin gjorts genom filmhistorien. Nämligen Jönssonligan får guldfeber. Det är en fantastisk film. Det är fotot, det är kostym, det är manus. Allt är tipptopp. Men det har också en sak som talar för den. I rolllistan har den nämligen den mest helgjutna karaktär som någonsin presenteras på en filmduk. Nämligen Bankir Wall Enberg. Nu hade jag tänkt visa ett klipp på Wallenberg så ni förstår vad det är jag fiskar efter här, vad det är ute efter, hur storartad hans insats är i filmen. Men jag har inte fått loss rättigheterna. Vi kan dock lösa det här på ett annat sätt, och det är det att jag spelar upp det här klippet som jag hade tänkt visa. Och då, ja, jag tror vi gör på det viset faktiskt. Och då ska jag bara förklara för er vad som har hänt fram till att klippet börjar, så att ni inte känner er bortkollrade. Den tyske bulvanen Fritz Mühlweiser har tagit in på Grand Hotel i Stockholm i en svit för att koda av chippet med den topphemliga generalplanen för Sveriges framtid. Han har gjort detta och firar det med ett varmt bad och en liten virrepinne till det. Medan han ligger i badet knackar det på dörren, han går upp och där är Jönssonligan förklädda till room service. Han bjuder dem att stiga in och de bjuder honom ett varmt handduksbad som han tacksamt tar emot. Det skulle han inte ha gjort. Dessa handdukar visar sig nämligen vara gips. Snart är Fritz Mühlweiser en gipsgubbe från näsroten och ner till fotsulorna. Jönssonligan tar chippet, sätter en lampskärm på huvudet på Fritz Mühlweiser och flyr från sviten. En kvart senare dyker Bankir Wall Enberg upp i samma svit tillsammans med sin biff. Och det är där vårt klipp tar sin början. Fritz! Fritz! Men tänd lampan! Vad här var fördraget och konstigt. Nej, men tänd i taket! Fritz! Nej, men vad fan är det frågan om? Hjälp honom då för tusan! Var är chippet? Den är stålen! Efter de närmast ovationsartade applåderna kan jag ju inte undanhålla er ytterligare ett klipp. Ni sitter ju och tigger om deras små gottegrisar. Denna gång från uppföljaren, Jönssonligan dyker upp igen. Nu är vi på en golfbana där Wallenberg står och övar sin putt lite grann, samtidigt som han lyssnar på börsnoteringarna i en liten transistorradio. Helt plötsligt landar en golfboll bredvid Wallenbergs golfboll. Han tittar upp och i gläntan kommer Sickan, Charles Ingvar Jönsson, gående med en golfklubba i högsta hugg, golfstrumpor och en cigarr i andra handen. Och det är där vårt klipp tar sin början. Bra sving! Så herr Jönsson spelar golf. Ja, seglingarna har ju inte kommit igång riktigt ännu, va? Ja, vi ligger lika långt från hålet så vitt jag kan se. Vad sägs om att satsa en liten slant? Hur mycket då? 175 miljoner kronor. Nej, så mycket tror jag inte herr Jönsson är värd. Nej, inte jag. Men den topphemliga elektroniska utrustningen. Vad talar ni om? Jag talar om den topphemliga elektroniska utrustningen som hittills har befunnit sig i pansarrummet på Strandvägen men som nu befinner sig på helt annan ort. Ni bluffar! Gör jag! Tack, filmälskare!
Ja, det är härligt, man känner när folk kan det. Ja, men jag hoppas ni förstår vad det är ute efter. Tänk vilka skitfilmer som hade räddats om de hade haft en Wallenberg i rollistan. Tänk en sån, ta en sån skitfilm som Taxi Driver. Om istället för Robert De Niro i den här klassiska scenen framför spegeln hade varit Wallenberg som stod och sa: talar ni med mig? Talar ni med mig? Diga här rummet, talar ni med mig? Tala ut för guds skull, karl! Eller varför inte Wallenberg i Star Wars? Luke, jag är din far! Eller varför inte Wallenberg i Sjunde inseglet? Jag är döden! Eller varför inte Wallenberg i Top Gun? Tala ni med gos! Eller varför inte Wallenberg i Dirty Dancing? Ingen sätter baby i hörnet! Eller varför inte Wallenberg i Sagan om ringen? Var är ringen?